Jag heter Anna Heimowska och jag jobbar som kostymdesigner på en föreställning som heter Konspiration. Den föreställningen handlar ganska mycket om maktanalys och om konspirationsteorier och om den tid vi har levt i sen 60-talet, 80-talet och nutiden. Och vi går genom alla de här olika epokerna på ett ganska flödande sätt. Och då är frågan, hur gör man kostym till det? Berättelsen om kläderna och berättelsen om kropparna i de här tidsepokerna, det blir nästan som en parallellberättelse till pjäsen. Och det blir också en väldigt lustfylld parallellberättelse, för den ligger också nära musikkultur och subkultur och så. Vi kommer utgå från en grundkostym som egentligen är väldigt tidlös och som faktiskt på något sätt nästan mer i 90-tal. Men det är också ett slags nutid där vi går tillbaka i 60-talet och berättar om den tiden. Och det finns lite vinkar till Beatles kanske, som har de här svarta kostymerna unisont. Men också kanske till ett jazzmode och till en politisk också rörelse där det var väldigt viktigt även i arbetarrörelsen att ha kostym på sig och se proper och välklädd ut. Och sen så flyttar vi oss till 80-talet. Och där så jobbar vi med detaljer som kanske har varit som kan vara igenkännbara för en om man har varit med på 80-talet. Det är de här stora axelvaddarna och breda skuldrorna, de smala midjorna och också material som skinn och liksom mocka och fransar och olika saker. Och det är på ett ganska, ja, vi byter inte från topp till tå utan vi tar på olika detaljer som också förflyttar den här kostymen. Bara genom en liten detalj. Det kan vara ett bälte utanpå kavajen som var någonting som kunde vara modernt. Vi har också jobbat liksom med sådana saker som axelklaffar och sådana här epauletter som det heter. Som finns inom uniformsmodet som var också moderna på 80-talet. Och så sista akten då vi är i en tid som är mer kanske närmare idag. Då har också den här frigjorda kroppen och den frigjorda sexuella kroppen har liksom på något sätt bundit in sig i sig själv. Och idag så är kroppen kanske vårt främsta kapital. Om vi nu ska prata om liksom hur man ser på olika saker i olika tider. Så det har nästan blivit mindre viktigt vad du har på dig. Och mer viktigt hur du ser ut under det du har på dig. Och det är också någonting du kan antingen träna dig till eller också operera dig till. Och här blir det liksom ganska mycket fokus då på en kroppsavslöjande liksom plagg som visar liksom om du har en vältränad rumpa eller vad du har för typ av ben. Och det gäller då både för män och kvinnor. Att vi har liksom helt plötsligt ett mode där det blir för både män och kvinnor ganska unisexartat men också väldigt mycket avslöjande kring hur du har tagit hand om din kropp helt enkelt. Och då kan man ju fråga sig om kroppen är fri eller inte.